Hej och välkomna till en ny vlogg. Alltså den här vloggen kommer bli så rolig. Jag har beställt så snygga alltså festkläder som är bra till hösten, som jag ska visa genom hela vloggen. För att den här är i samarbete med NKD. Alltså de här plaggen är så snygga och jag har köpt så snygga boots. Så jag i alla fall nyss bättre på mitt smink, för att jag har nyss varit ute på stan hela dagen. Och Selma kommer över, klockan är 7:30 och hon kommer 8:30. Så jag ska bara fixa mitt hår. Då killade jag typ den här frisyren lite, den var lite wow. Sen ska vi välja outfit tillsammans. Alltså hörni, ni kommer dö på de här kläderna. Alltså de är så snygga, det är verkligen så här plagg man behöver till höstens utgångar. Och man kan använda det till vardags också. Och ni kommer få en rabattkod, så stay tuned. Tänkte jag i alla fall fixa mitt hår. Jag har köpt såna här rullader, så här rulletter. Nej, vad heter det? Men jag kommer typ blocka mitt hår med sån här plattånggrej. Grejen är, jag inte gjort det så många gånger, så jag vet inte. Men jag gjorde det på min födelsedag sist. Jag tyckte det blev så himla fint, för jag har ju väldigt tunt hår. Det blir liksom väldigt platt. Speciellt liksom efter en utskär. Också när det har vuxit ut, ni ser att det blir så himla tunt här nere. Så jag måste typ ha någon typ av sköta fläng i det. Och sen när jag går ut en kväll, nu är det såhär nytvättad, så det är lite fluffigt. Men annars blir det liksom helt stripigt. Alltså bara se en skillnad nu, nu ska jag bara köra ut det här. Men så här ser det så himla stripigt ut. Och sen när jag kom upp lite, alltså det blev mycket snyggare, sen ska jag Matilda, såklart. De här bootsen. De här zebra bootsen är bland det snyggaste jag har sett i hela mitt liv. Alltså de är så vida här uppe nu, så de är så baggy, vilket gör att de bara är så jävla coola. Alltså ett sånt statement piece. De är så otroligt sköna. Kvaliteten känns så rik. Och klacken är så liten. Är så bekväm att gå i, så jag kommer kunna dansa så bra i dem hela natten. Så se till nu att använda rabattkoden IDA med stort I. IDA med stort I. Så enkelt, för 30% rabatt. Och på produkter som redan är på rea. Alltså det här är nog den bästa rabattkoden jag någonsin har gett ut. Om det bara var så att jag fick investera i ett plagg till hösten, så hade jag valt den här. För jag älskar oversized kavajer. Och den här är liksom varm, så man kan ha den ute. Vänta, jag ska bara göra kameran lite lägre. Och ser ni att den slutar i perfekt storlek med kjolen. Tänk på vad snyggt det är. En hoodie under, bara arbetskläder, utgångskläder, alltså allt. Alltså det här är så vibes, så att jag vet typ inte vad jag sitter här igen. Och den var så snygg stängd också. Vilket typ inte brukar vara en grej. Glöm inte att jag kommer länka allting där nere. Jag har så mycket mer snygga saker. Alltså ni måste se en sneak peek. Alltså som en Bottega-väska i turkos. Alltså jag har letat efter sån här. Så jävla snygg. Här sitter damerna i Klara. Alltså kolla så de där bootsen. Snygga boots. Vi älskar. Ja, ska vi ställa samma här? Ja. Ska Hallå. Alltså har ni sett några snygga? Jag tror men de är snygga. Så. Och jag har till par boots som jag ska visa er. Alltså de är så snygga. Så de är snygga. Snygga. Alltså de har så bekväm också, visst? Ja, de var jättebekväma. Det känns inte som att jag flackar. Nej. Oh, det är realization. Den svarta. Vad snygg du är. Kolla, den där hittade jag på gatan precis när jag kom hem. Så nu har vi en lampa. Och sen här har vi massor med planscher. Så nu är det liksom homey här. Så mysigt. Så nice. Då gjorde jag bara lite fancy såhär tomat och bara parmesan, för jag är så jävla hungrig. Sara ska äta lite chips och guac. Men så mysigt. Stella så köpte en japansk, alltså alkoholdryck som smakar bajskorv. Den är inte så ja. Nu försökte jag tränga på den hålla. Jag försökte bjuda som om du vill dela. Men det är Charlie D'Amelio. Charlie D'Amelio är på TV i taxin. Nu är vi på väg till Cat. Nu är vi på väg till Cat och vi ska äta gratis middag med våra promoter Tiki. Så jävla nice. Och sen så ska vi ut på klubb helt enkelt. Så häng med. Alltså mitten börjar 9:45, så det är verkligen sent. Man måste så här goffa åt sig för att inte mat ska ta slut. Man får bara miss det. Alltså vi måste ha så alltså, ska kriga. Alltså, vi ska hoppa på våra hungriga tjejer. Ja, alltså vi är som hockeyspelare. Och vi är då tennis. No pun intended. Have to grow that booty girl. Oh, ja. Ja. Yes. Yeah. Ja. Så det är what's poppin' i alla fall. Hej då. What's poppin'? Alltså det här var så gott, hörni. Alltså vi ska in i Limhamn.
people somewhere, nowhere. Let's go. Let's go. Nice booties. Klockan är typ 3 eller 4 just nu. Vi har bara chillat hela dagen. Jag fixar mig lite lätt och nu ska jag ställa gå och plugga på TF. För jag har massor med plugg att göra. Och visar att det är tråkigt att bara sitta hemma en lördag. Så jag har på mig min favoritkavaj igen från NKD. Alltså perfekt höstjacka verkligen. Sen har jag den här magiska väskan som också är från NKD. Alltså ser ni vilken perfekt turkos färg. Och de har de här i så många olika färger. Men jag alltså älskar den här turkosa. Alltså shapen. Och storleken är perfekt. Och den får plats här på axeln också. Vilket jag tycker är så fint. Men nu ska vi gå till kaféet och plugga. Men by the way, alltså jag fick så mycket komplimanger för mina boots igår. Och typ alla mina kompisar köper dem nu. Så att spärring. Now we're out and about. Vi ska till ett kafé som ligger typ 18 min bort. Alltså det är sol. Om man har saknat det här. Sol min vatten. Det är typ momma. Mamma kafé. Hur mår ni efter igår? Bra. Eller ja, jag mådde jättedåligt i morse faktiskt. Nu ska vi ta bussen. Vi inte orkar gå. Tjo. Tjo. Så vi tog bara bussen, alltså några gator ner. Det gick så snabbt och nu vandrar vi så mysig gata. Det var massor med folk. Det är sol, mysiga kaféer. Och snart ska vi sätta oss och plugga. Gud vad kul. Alltså vi gick nyss in och skulle sätta oss ner och beställa mat. Och så bara, jag tog upp datorn och skulle börja plugga. Och hon bara, excuse me, we have no computer policy. Och jag bara, men va? Alltså så här. Men det står också ingenstans. Jättemärkligt. Alltså, nu har vi åkt hit för ingenting. Ja. Hörrni, beställ inte. Ja. Nu får vi hitta någon annanstans. Nu har vi hittat kaféet, här har vi varit innan, det är superbra. Så som tur var kom vi på att det här pluggkaféet var i närheten. Här har vi varit innan, det är så bra för det är lugn stämning, bra ambiance och de har bra wifi. Så vi bara pluggar massa. Det där ser så gott. Här har jag min hamburgare med lite truffle fries och dip. Sara tog också en hamburgare. Och Stella, vad tyckte du? Mobiltid. Vegetarisk eller inte? Det ser ut som kött. Min ser så torrt, jag vill ha. När vi var klara med plugget tog vi bara bussen hem och köpte lite snacks eftersom det var lördag vi ville mysa. Okej, så nu är vi hemma och jag fick lite post på vägen. Jag vet i alla fall att mamma har shippat ett paket till mig hit. För hon skickade svensk godis med mig, så kul. Alltså jag bad inte om det, hon bara gjorde det. Det var väldigt gulligt, så nu tänker jag öppna och se vad jag fick. Mushy! Kolla, det är så glittigt ut. Jag dör, hon är så söt. Så jag fick Marabou saltlakris. Jag älskar saltlakris, apelsinkrokant och mint. Det är de enda jag gillar. Sen lakris, alltså bilar, skitgott. Polybilar. Men alltså hörni, jag öppnade resten av kläderna från NKD. Och jag hängde upp allt för att vi ser imorgon. Och alltså Stella och Vassi såg. Alltså vi dog. Det här är så här svarta, perfekta basplagg till hösten. Jag ska visa allt imorgon för nu blir det dåligt ljus. För att det är mörkt nu, klockan är liksom 8:30 typ. Alltså de här bootsen. Alltså de här ska jag ha imorgon när vi äter middag. Alltså jag är så taggad. Alltså hur snygga är inte de här? Och stilettklacken och bara bruna färgen i de här häfterna. Ja, jag behövde bara visa det. Det blir som en liten sneak peek till morgondagens outfit. Får ni, vad menar jag, väljer vad jag ska på mig av det här. By the way, kolla hur snyggt de här bruna bootsen är. Med turkosväska. Alltså, halloj. Men nu tänker jag att vi ska lite myskväll, kanske tända lite ljus, kolla på någon film. Och när vi köpte cola köpte jag även chips. Jag älskar chips. Här sitter Vassi och äter lite middag från Digg, Upper East Side. Jag skrev i chatten såhär bara, ja, ska jag inte samma? Ida bara, direkt neka och bara, jag tror jag kommer att äta middag senare och ensam. Jag bara, nej, alltså jag kommer att äta när jag blir sugen. Det ser jättegott, det är bara lax, broccoli. De har såhär fräsch matsides. Här är i alla fall mitt skafferi. Jag fick den hyllan längst upp där.
precis fixat färdig mig och jag och Stella ska till världens finaste planka. Det är som att det är jätteöppna fönster, massa planter som bara hänger. Så vi ska åka dit och strutta runt i downtown, för det är alltså en så fin dag ute. Men innan vi går tänkte jag visa upp de sista plaggen från Anna-KD. Alltså de här är så snygga. Men ni glöm inte rabattkoden Ida för 30% rabatt. Och det gäller på det också. Mina kompisar har gjort listor nu vad de ska köpa när rabattkoden kommer. För att de har så snygga kläder just nu på Anna-KDs hemsida. Så här är klänningen. Det är en perfekt spaghetti strap klänning. Alltså ser ni att den bara går perfekt här. Alltså så här som en liten fyrkant, vilket jag verkligen gillar. Och den har så här dubbelvikning här, så man behöver inte be under. Och det är det bästa som finns med plagg, som man inte behöver be under. Man kan även reglera banden här bak om man har en längre eller kortare, vilket är skitbra. Jag tycker bara att den här längden är helt perfekt, för den är inte för kort, inte för lång. Så det här är verkligen perfekt basplagg. Och man kan ha en så här bälte i midjan om man vill. Man kan även slänga över en tjock tröja och använda det som en kjol. Men om det är något jag är obsessed med, så är de här bootsen. Alltså hur snygga. Alltså stilettklacken är så jävla snygg. Jag älskar det här bältet liksom. Det är så snygg detalj. Alltså de är så spetsiga. Tycker bara de ser så himla lyxiga och snygga ut. Så här är klänningen. Love och bootsen. Nu ska jag sätta på mig en topp. Och här har vi den perfekta meshblusen. Alltså jag har länge varit på jakt över så här. Alltså en snygg svart blus. För att jag älskar på mig svart på utgång. Och jag har liksom inga blusar. Alltså den här var helt magisk. Ser ni armarna? Alltså det här är så här. Som en magisk varelse. Alltså jag känner mig som en häxa på det bästa sättet möjligt. Och den har så himla fina så här cutouts här. Liksom att det är först och främst en slit i mitten. Sen är det två hål vid boobsen, vilket är snyggt. Och sen har den jättefin, alltså lite subtil krage här. Den här kommer jag använda så sjukt mycket. Och här är den sista tröjan. Alltså förlåt mig, jag är kär i den här tröjan. Alltså hur snygg är den? Den har så här volanger där nere som rör sig. Sen är den lite längre på sidorna, upp där. Och sen är det liksom så fint knyter bak med så öppen rygg. Alltså den här är så typ romantisk, den här toppen. Jag älskar den. Den här vill jag ha ikväll, eller den svarta. Eller vad är det? Eller kläden? I don't know. Okej, men nu ska jag byta om. Det här är ju festkläder, så jag kommer inte ha det till kaféet. Alltså hur fin är inte den här toppen? Alltså jag är så kär. I love it. Nu är jag klar, jag satt bara på mig kostymbyxor och tröja. Och nu ska vi gå. Hey, now we're out and about the vinter. Gud vad han började såhär skratta. Han tänkte jag stel. Så nu ska vi åka mot, jag tror den ligger runt Soho. Eller så, nu har jag bara hittat på i och för sig. Det här är vår kära busstation. Vi kanske hinner exakt, det hade varit jävligt nice. Det kommer buss. Yay, det kommer en buss. Men gud vad mitt hår verkligen har blivit spetsigt här nere. Jag har faktiskt bokat en tid. Alltså en haircut. Ja, alltså en haircut här kan kosta 1500 kronor. Alltså en haircut. Det går ju på en halvtimme max. Eller i alla fall på mitt hår. Men det var klippat så. Alltså det är så hemskt att ingen frisör någonsin har klippt hår på mig för att jag är tunt. Det är såhär, varje gång man klippar topparna har du bett om. Ja, men tänk så här. Oj. Det hade bara blivit så här stripor så här fast överallt. Jag hade inte haft så mycket hår kvar. Men jag bokar i alla fall. Alltså jag ville hålla mig till i vinter till Sverige för att boka eller gå till Sofia. Jag har redan bokat tidigare för jag måste gå till henne för hon är bäst. Bispo Curls. Jag bokar billigaste. Alltså ni vet Ulta Beauty, det är som typ en Target. De har en salong där. Så jag bokade det med den som var minst uppbokat för att det billigaste priset. Jag fattar inte, sitter du i butiken? Eller ja! Men det är det som är konstigt, jag har inte sett i butiken när den där kom. Men ja, alltså det kan gå åt helvete. Okej, nu är vi här. Det heter Remy 43. Alltså ser ni vad fint där? Och kolla, det är så små tält där man kan sitta i. Det är så sjukt kul, vi garvar sönder när vi såg dem. Gud, alltså så fint. Och det luktar så gott. Känner du hur det luktar? Alltså vi tackar TikTok än en gång för att hitta ett guld plats. Men gud vad nice. Jag tog en hot chocolate, hon tog en lemon bread, den ser så jävla god ut. Och en flat white. Och så är det en så mysig liten såhär study nook. Gud vad ser jag så nördig ut med mina solglasögon. Nej. Mina brillor. Men nu ska jag smaka mina också. Åh, jag godmar. Åh, det har så mycket skum. Oh my
var jävla gott. Den var perfekt. Fy fan vad nice varm choklad. Det är viktigt. Alltså på deep fall vibes. Det är så gott att smaka varm choklad. Jag har druckit det under ett år. Mm. Man dricker ju bara under vintern. Eller under... Men gud vad bra den var. Ja, men jättegod. Det är precis som mamma brukar laga. Nu är det bara tre till typ, helt ärligt. Nu är jag hemma, jag gjorde lite kaffe för att pinna till för klockan är 6:10 nu. Vi ska nämligen gå om 10 minuter, jag har precis valt min outfit. Alltså hörni, jag är så kär i den här outfiten. Här är min nya favorit. Alltså, min nya favorittopp. Den är så jävla klockren. Stella berättade ner i sidan att hon hade tydligen likat den på en kolla tjänst sida. Så hon ska köpa likadan. Och sen har jag mina magiska boots till som alltså passade att ha över så här ganska tunna jeans, vilket jag tycker är så sjukt snyggt. Det kommer bli en hel Anacoli look för att den här tröjan, det här är inte mer det här samarbetet, men det här är mitt favoritplagg i hela garderoben. Det är så här en kroppad kavaj som är så perfekt över linnen. För det är ganska kallt, det är ganska kallt ute nu. Så det gör så att det blir långärmat liksom, den är perfekt för liksom inomhus. För att det inte ska bli liksom för kallt. Så här är outfiten. Jag är verkligen så nöjd. Och nu ska vi då gå till Café Bon Gusto. Som ligger typ 5 minuter bort med bil. Så vi ska ta bussen. För att inte slösa pengar på en Uber. Och alltså jag är så taggad. Vi har ätit här en gång innan i en vlogg. Men alltså det är så god pasta. Och den är så här viral på TikTok. Så vi ska bara äta med några tjejer. Och ha bara mysig middag. Och vår första lektion är inställd imorgon. Vår första som jag är så glad för. För då börjar vi 11. Vi börjar alltid 8 eller 9:30. Let's go! Skitsnygg. Han bakom bara, what the fuck. Kolla vad höga de är. Ja, de är jättehöga. Man ska sparka för att det ser så bra ut. Så här sticker ut. Men jag känner mig som en GTA-stripper. Nej, de är asnygga. Thanks! Okej, bara in i frön och gå. Jag sitter utspritt. Man sitter ju hellre här, tänker jag. Alltså, jag är så taggad på den här pastan. Alltså det är så gott. Ja, nu är vi här. Var det gott? Lite chockiga. Det var skitgott. Do you like bread? I love bread. Smakar lite like cinnamon. What did you say? Cinnamon. Thank you. Wow. Det här är den bästa pastan ever. Så vi har angelär pasta al dente med vodkasås och mozzarella. Stella tog en carbonara som ser ljuvlig ut. Alltså den luktar så gott. Bassi tog samma som mig. Sara, vad tog du? Jag tog samma som jag utan mozzarella och mums. Och Alma tog samma. Vi har ju ätit där innan, jag tycker avskott. Men nu ska Alma testa versionen. Exciting! Spännande! Jag hoppas den är mer klen. Nej men gud, det var skitgod. Det var ju knappt smak. Det är som vi fick ställa. Så, ja, nu ska vi bara njuta. Gratis efterrätt ännu en gång. Alltså det här stället är vår favorit. Eller de gillar oss faktiskt. Det är vårt bästa lokalställe i alla fall. Så munsigt. Skål. Gratis vin. Wanna be my vlog? Kom. Skål. Det var allting för den här kvällen. Alltså klockan är 11:20 just nu. Vi har bara suttit och snackat hela kvällen. Det var så himla mysigt. Vi älskar det här stället och de är så generösa där. De bara ger oss saker för att vi ska kvar så länge typ. Jag trodde liksom någon skulle kasta iväg oss. Men nu ska jag sova. Men tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte rabattkoden IDA på NHKDs hemsida. Koden är egentligen en vecka. Det är 30% rabatt på allt.